är Jo Inge Berget och här är 1-0 för Malmö. Berget in i mitten. Abubakari ser där, passningen mot Jo Inge Berget. Berget! Polak. Nasi och Birmancevic. Vem tar bollen? Det blir Nasi till slut. Och Colak kan släppa den för Jo Inge Berget. Kristiansen, den är farlig. Det är 1-0 MFF. Jo Inge Berget. Hur långt det vet vi, kastar snabbt också mot Rex, inlägget mot Kiese Thelin. Och här har vi Berget med ett jätteläge. Och här kommer rättet. Nad chrobrym Głogów, potem oczywiście wygrana z Pogonią na inaugurację ligi, a teraz trzeba uważać, bo w ataku jest zespół ze Szwecji. No i zaczyna się to najgorzej jak tylko mogło. Jo Inge Berget. Här kommer Kristiansen, som han kan komma till läge och skjuta, väljer och spela till Rex. Och returen Berget! Bågar ut nu när bollen valdes kort för Rakip som trär in den här bollen vidare på Jo Inge Berget. Så det är 3-0 Malmö FF. Och det är så snyggt hela vägen. Med inkast när vi går in i den sista ordinarie minuten och Jo Inge Berget sätter fart på högerkanten. Kiese Thelin finns där inne, Jo Inge Berget får sätta fart, avslutar i mål! Jo Inge Berget gör mål! Och straffstatistiken för Malmö mot Jakob Haugård. Här kommer straffen från Isak Kiese Thelin. Nej, han gör inte mål heller! Och Berget gör mål på returen! Berget gör mål på returen och Malmö är halvvägs. Landberg, ja det gör han. Skickligt av Rex. Rosenberg, vidare på Erik Larsson. Jo Inge Berget! Och då är Berget målskytt också! Inhopparen! Levikin. Malmö flyttar fram med mycket folk nu. Och där kommer ju på ett konstmål! Han får avsluta med ett konstmål! Det till AIK tillsammans med Alexander Isak. Här är han i straffområdet i Malmö-dress. Kristiansen skickar bollen mot Berget och det är 2-0! Svall i den så oerhört viktiga matchen för Sundsvall. Det där är bra boll till Berget. Berget in i straffområdet. Berget skjuter rätten! Kan briljera. Det är Svanberg. Och där kommer 1-0 och det är ett kolossalt vackert 1-0 mål av Jo Inge Berget. Under vad han tänkte göra, så kliver Oskar Lewicki fram. Oskar Lewicki får ett bra skott, lägger spelar vidare till Eikren. Så lägger den till Berget och det är 2-0 Malmö. Magnus Wolf Eikren. Inlägget mot Berget. Som nickar i 2-1. Går in och bryter rejält på en rapti och så kan istället Malmö komma med den här snabba omställningen då. Det är Marcus Rosenberg mot Gunnarsson och förbi Gunnarsson. Rosenberg in i straffområdet och där kommer 2-2 och vänt. Jo Thun med frisparken, matchminut 29. Nick Berget i mål! Malmö gör 1-0. Så de unga skickliga spelare, här är en annan. Svanberg på väg framåt, in i offensivt straffområde. Han spelar in mot Berget och det är 1-0! Berget. Det där är bra spelat mot Guillermo Molins. Och här Berget! Mål! Reducerat! Nu slarvar Kalmar igen. Biskupovic tappar bollen. Berget kan göra 3-1. Malmö har verkligen vänt matchen. Rosenberg först. Snabbt slagen frispark, Kristiansen, Rodic, Tinnerholm tar löpningen. Utmanar Bala in med inlägget, inlägg till Berget som skjuter 1-1. Kvitterat,